Och hjärtligt välkomna tillbaka till Alfa Beta Gamma skolan på webben. Hitta fler filmer på vår hemsida www.matematikabg.se. Den här filmen heter 1.4 mer om multiplikation. Och vi ska titta på hur man gör en multiplikation med uppställning. Jag har skrivit upp ett exempel här, 31 gånger 27. Och som du ser här nu så är det en liten skillnad mot vad du har gjort tidigare. Därför att här har du nämligen faktorer som har två siffror. Men man gör ungefär som tidigare. Man börjar med att göra en uppställning. Då skriver jag 31 multiplicerat med 27. Jag skriver ental under ental och tiotal under tiotal. Sen börjar jag med att räkna 7 gånger 31. Och kan man räkna det i huvudet och vet att det blir 217 så är det jättebra. Då kan man skriva 217 direkt. Men tycker man att det är lite svårt så kan man ju börja med att räkna 7 gånger 1 först, som är 7. Och 7 gånger 3 är 21. Sådär, 217. Och som du ser så skriver jag fortfarande entalen under entalen, tiotalen under tiotalen. Och sen blev det ett nytt hundratal till vänster där, tvåan. Ja! Då har vi kommit halvvägs, men vi ska ju också multiplicera tvåan. Den här ska också multipliceras med 31. Och då är det ju faktiskt så att eftersom den där står på tiotalspositionen så är ju den där tvåan egentligen värd 20. Så egentligen är det alltså en multiplikation 20 gånger 31. Samma sak här, du kan räkna det i huvudet. Och då tänker jag 31 gånger 2. Det är ju 62 plus en nolla, 620. Men tycker man att det är lite svårt så kan man istället göra så här. 2 gånger 1 är 2. Då måste jag flytta in och skriva under tiotal eftersom det är 2 tiotal gånger 1. Som är 20. Så att det är lite nolla där. 2 gånger 3 är 6. Eller 20 gånger 30, vilket ju är 600. Så då hamnar den på hundratalspositionen. Sen måste jag addera de här två talen med varandra. Och börja med entalen. 7 plus 0, det är 7. 1 plus 2, eller 10 plus 20 som egentligen står. Det är ju 30. Och sen 2 plus 6 är 8. Eller 200-tal plus 600-tal är 800-tal. Och då skriver jag svaret här. Eller produkten som det heter. 837. Nu ska vi titta på hur man gör om det är ett decimaltal. Om en av faktorerna är ett decimaltal. Och du gör det faktiskt på samma sätt. Du skriver upp 28 här först då. Och sen 1,4 under. Och sen struntar du bara i decimaltecknet till att börja med. Tills du är klar med din uträkning, med din uppställning. Då tittar du på hur många decimaler svaret ska ha. Eller hur många decimaler produkten ska ha. Okej, då kan vi börja med att titta på 4 gånger 28. Antingen räknar du det i huvudet om du tycker det är enkelt och så skriver du upp 112 på en gång. Eller så räknar du 4 gånger 8 som då är 32. Och sen så skriver du 3:an som minnesiffra och 2:an där. Sen har du 4 gånger 2 som är 8 plus den där 3:an. Som är lika med 11. Sen så ska också 1:an multipliceras med 28. Och då blir det ju lite enklare. För 1 gånger 28 det är ju 28. Och sen ska du addera ihop det här. Och då ser du att du får lägga till en nolla här. 2 plus 0 är 2. 8 plus 1 är 9. Och sen 200-tal plus 100-tal är 300-tal. Men vi är ju inte klara nu och det är ju det här som är lätt att glömma bort. Den ena faktorn här hade ju faktiskt ett decimaltecken. Och en decimal, det innebär ju att svaret, produkten, måste också ha en decimal. Så då sätter jag ut ett decimaltecken där så att jag får en decimal. Och det låter väl ganska rimligt. 28 gånger 1,4, det är nog 39,2. Och då kan jag skriva upp svaret här. 39,2. Då ska vi titta på multiplikation med 10, 100 och 1000. Och det är någonting som faktiskt är väldigt, väldigt enkelt.
Jag har skrivit upp här ett exempel. 100 gånger 2,35. Det innebär ju att siffrorna 2,35 ska allihopa bli 100 gånger mer värda. Eftersom vi ju multiplicerar med talet 100. Och om du kollar i den här tabellen här nere så har jag skrivit upp 2,35. Och så tittar vi på entalet, det vill säga tvåan. För att den ska bli 100 gånger mer värd så måste jag flytta alla siffrorna ett, två steg. Då har tvåan gått från att vara två ental till att vara två hundratal. Och då har den ju blivit 100 gånger mer värd. Så att när man multiplicerar ett tal med 100 så flyttar man alla siffrorna så att de blir 100 gånger mer värda. I det här fallet så får jag flytta siffrorna åt vänster ett, två steg för att de ska bli 100 gånger mer värda. Och då kanske du noterar någonting här. Jag flyttar alltså siffrorna en, två steg. Det är ju lika många steg som det är nollor i 100. Produkten är alltså 235. När du multiplicerar med 100 så flyttar du siffrorna lika många steg som det är nollor. Och då kommer talet att bli 100 gånger mer värt, eller produkten 100 gånger mer värd. Vi tar ett annat exempel. 1000 gånger 8,4. Jag har skrivit upp 8,4 här nere i matrisen. Och för att talet entalet 8 ska bli 1000 gånger mer värt så måste jag alltså då flytta det lika många steg som det är nollor i 1000, det vill säga 3 steg. Då flyttar jag först 1, 2, 3. Och då gick 8 från att vara 8 ental till att bli 8 tusental. Och då har den ju blivit 1000 gånger mer värd. Men då ser du också att jag måste fylla på med lite nollor här. Så där, 8400. Och då skriver jag svaret där, 8400. Då ska vi avsluta den här filmen genom att göra 3 stycken uppställningar. Och vi börjar med A som är 5 gånger 27,9. Då skriver jag det största talet först med flest siffror här. 27,9 och sen ska jag multiplicera det med 5. Och då skriver jag det under nionde, även fast det inte är tiondelar. För att sen på slutet så justerar vi ju produkten med rätt antal decimaler. 9 gånger 5 är 45. Då skriver jag minnessiffra 4 där och sen femman där. 5 gånger 7 är 35 plus de där 4 är ju 39. Då skriver jag en minnessiffra 3 där och 9 där. Och sen till sist 5 gånger 2 är 10 plus de där 3 är 13. Men det här, alltså 27,9 gånger 5 kan ju omöjligt bli 1395. Alltså måste vi sätta ut en decimal också. Och det ser vi ju här att den här faktorn har ju en decimal och då måste också svaret ha en decimal. Och för att produkten ska få en decimal så måste jag sätta ett decimaltecken där. Tittar vi på B. Då har vi faktorer med 2 stycken siffror. Skriver jag dem sådär. Och sen börjar jag med att räkna då 6 gånger 64. Antingen så räknar du det i huvudet om du vet att det blir 384, men kanske lite svårt. Så då tar vi 6 gånger 4 är 24, minnessiffra, och så 4an. 6 gånger 6 är 36, plus 2 som är 38 och då får det att det där blir 384. Sen blir det dags för ettan att multipliceras med 64 också. Och 1 gånger 64, ja det är 64, men du måste flytta in det ett snäpp åt vänster. Och då när du ska addera ihop här sen så måste du lägga till en nolla där då. 4 plus 0 är 4, 8 plus 4 är 12, då skriver jag en minnessiffra där uppe och 2an där. Och sen 6 plus 3 plus 1, ja det är lika med 10. Så det här är alltså lika med 1024. Och det låter ju rimligt. Då tittar vi på C som är 1,5 gånger 3,7. Då bryr jag mig inte om decimalerna här till att börja med. Jag ställer bara upp siffrorna och så räknar jag 7 gånger 5 först, det är 35. 3an där, 5an där. Sen tar jag 7 gånger 1,
som är 7 plus den där 3:an, vilket är lika med 10. Sen så multiplicerar vi 3:an med 5:an. Och 3 gånger 5 är 15. Då skriver jag en minnesiffra där. Och 5:an där. Och sen till sist 3 gånger 1 som är 3 plus den där minnesiffran som är 4. Och sen ska jag addera ihop allting. Får jag lägga till en nolla där. 5 plus 0 är 5. 0 plus 5 det är 5. Och 4 plus 1 är 5. Men 1,5 gånger 3,7 kan ju omöjligt bli 555. Alltså måste jag ha gjort någonting fel. Och tittar jag då på mina faktorer så ser jag att den första hade ju en decimal. Och även den andra hade ju en decimal. Alltså måste ju produkten ha 2 decimaler sammanlagt. Då får jag sätta ut ett decimaltecken där. 5,55. Det känns mer rimligt. Och då skriver jag ett svar. A. 139,5. B. 1024. Och C. 5,55. Och det var allt för den här gången, men titta gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se. Där hittar du filmer till alla våra avsnitt i alla böckerna. Alfabet och gamma. Okej, tack så mycket. Hej då!